Sigrun, det först för det värsta stövna? Ja. Hur spelar till att du kom till stövna? Jag har inte hört något snägg om det och helt att det var så spännande som så det var amerikanskt men så tänkte jag okej, jag kan pröva för att lycka väl. Vita. Costa Rica. Och hur ser det så värre? Ja, alltså jag har alltid varit öde gott och där först intervjuaren också ringte först när jag kom in och så allt var så nytt och så men jag har alltid varit öde gott. Ja. Det kan jag säga alltså. Och det något som du finner stäcka vid att du som du har hörst som giv där något? Ja, alltså alla talarna var goda. Så nu det bara var män, men här så här till. Och men så kanske särskilt att de näste var öllan alltså fantastiska lust att helt det och ta var den som vi stäcka i sälja vi. Alltså det så då. Det är väl bara se disciplinera vers börja inte vi tog som vi gör. Men tog vi tar disciplin att gevast att göra. Och det är helt fantastiskt. Det har vi faktiskt efter allt som han säger. Och så är det också en tre som tar sig om hur vi vill lösa sådana eimarspårningar. Det var väldigt gott.